Mirë pra, shumë bukur, filluam vetëm më parë pra me dhënjën e betimit të dëshmitarit Mosri Shekaxhi, e tani e vazhdojmë me marrjen e pyetje, radhën e ka me pyetjet e veta së pari prokurori. Urdhëro prokuror. Hej Mosli, hör du mig? Olof Kalmik heter jag, åklagare. Përshëndetje Mosli. Hej, më dëgjon pra, unë jam prokurori i shtetit dhe quhem Vi är intresserade här av en händelse. Namnet var det, jag missade det. Olof Kalmik. Olof Kalmik, tjuvet prokurör. Ja, förlåt. Vi är intresserade av en händelse och dina, vad du har sett och hört den 22 januari, en onsdag. Jemi të interesuar për një ndodhi, gjithsesi për ato që ti veti ke dëgjuar dhe parë, me 22 janar është dita e mërkur. Tror du att du kan berätta själv vad som hände den här dagen? A mund të na tregosh beson me fjalët e tua se çka ka ndodhur atë ditë? A ditë ka qenë dita e mërkurë? Jo, den dagen det var en onsdag. Vadå? Ursäkta. Nora, me thonë që nora non prej 10-ve, berat, Lalosh i erdin shpi? Och runt 9 slaget, eller man kan säga mellan 9 och 10, någon gång så kom Berat hem. Vad var det? Erdhe mori me kjerët tha do të shkojmë njerë të shpia durimit. Han hem të dhe me me simbil o sa til me o visko një o ka i veg til durims hys. E tani më tha rrugës tha shka është puna tha s'po lejmë rohën dishka tha po shkojmë po këqyrim. Po vegin dit undra dhe jova sa ke njelde o so svarade han att de inte svarar och när man försöker alltså nå dem och därför ska vi kolla ja, hur det ligger till med det. Varsågod. Kurerden till dera. När vi kom fram till dörren. Kinem e kshyrum që është dera mshelne. Så gick vi in, men då såg vi att dörren var stängt. Kan betyda låst, samma ord. Förlåt bara, Mysle, jag tänkte fråga dig. När du säger att dörren var stängd eller låst, vilken dörr pratar vi om? Och om tolken kan förtydliga det, att frågan är, var den låst eller mindre stängd? Bir d'akord, pra cila der ishte e mbyllur, si shtash, dhe kur thuni e mbyllur, e mshelur, tha. A mendon ka qenë vetëm e mbyllur, apo e kyqur, pra e ngujuar me qils? Pra cila der dhe a e ngujuar me qils a jo? Qysh edhe njës, mund tira më konë me qils. Me qils e konë mshelne. Lost, vo. Dera ka qenë mshelne, bydhëm, me qils. Me qils. Okej. Ja, dörren var någonstans med nyckeln. Och, Berati... Förlåt, pratar vi om ytterdörren till huset då? Për cilin der është fjalla, a për derën e jashtme, pra porten e shtepisa për cilin? Jo, hymje shtëpisë. Antren till huset. O borit ka qenë qelden. Mellan dörren som leder till gården, den var ullë, den var öppen sist. Ja, okej. Okay. Förlåt, fortsätt. Min fall, vad var det? Beratim sa, hade sa på fem dörren. Och Beratim sa, kom vi ska bryta upp dörren. Och jag sa, vad var det? Dörren med ty kovajon, sa, prit pak nölu tjetsov, ska hon spuna? Och jag sa till honom, ja men det är lätt att bryta upp dörren, men ta det lugnt, vi ska se ja, hur det ligger till med det. Tani, gat deres ka qen dritarjat. Och alldeles in till dörren så finns det ett fönster. Dritaren veç pak sa e shtyna, aj u qel.
Och det räckte med att trycka på lite grann på fönstret och så öppnades det. Och kan du... Kuruçel dritar jag kan pas då vaza skajon pe i jamit. Jens fy. Okej. Och efter att öppnet efter att fönstret öppnades så fanns det av glasarna där blomfasor blomkrakar de gick sönder. Krukor alltså, blomkrukor som gick sönder. Mm. Och hur gick de sönder, Misli? Si och syn, tjus och syn. Det är dritaren kunde jag styva och käll. Ska jag passa att du var så jämfug? Alltså, när jag puffade fönstret in så fanns det innanför såna här krukor som gick sönder. Mm. Och efter du hade öppnat fönstret, Misli, vad hände då? Passi checke che dritaren musli skandolin basandei. Masandei mori berati mum choyti pe dritares une hina chashtu mrena. Med hjälp av berat så klättrade jag upp och kröp in via fönstret. Okej, och sen då? Mir pastoj. Pastaj ai saloni pe koridorit salonit. Njere kjura do teshat ishin përzine diska? Ja, där fanns ju vardagsrummet och en hall respektive korridör och så fanns det kläder lite oreda när det gäller de där kläderna. Mm. Tani e qela deren e korridorit, hymjes. Öppnade jag den här dörren korridören, alltså yttre dörren öppnade jag inifrån. Tani berati hini mrenda. Varefter berat kom in. Sa shka un shpuna sa shktu posht kurgjo shka hade po jupim nalt prej shkallve. Undrade jag vad är det för något? Jag sa det finns ingenting här nere men vi ska gå upp uppför trappan. Mm. Tani prej shkallve fundit dyten a treten shkall une kufomen e pash. Från det andra eller tredje trappsteget så kunde jag se liket. Där ser man liket, va? Var det en fråga? Ja, liket såg jag från andra eller tredje trappsteget. Och vad hände då? Pastaj skandoli. Pastaj att du ej gjaki ishbo kretzi. Një far era vike, thash beratit, hadhe thash ky puna jonë sonsht, durimi është vdekne. Ja, blodet hade blivit svart, alltså svartnat, och så luktade det, man kunde känna lukten där. Och jag sa då till Berat, kom härifrån, det här är inte våran angelägenhet, det här är inte vår sak. Och vad gjorde ni? Mir, pastaj, çka bët ju të dyt? Berat ju kësi sa po këshyrim teta suadën, thash as suada as kurgjo thash na mrenda smuj me hi. Och Berat sa till mig, vänta vi ska se efter tant suada. Men jag sa nej, varken suada eller något annat, vi får bara inte gå in. Nej. Dolem në obor. Och så gick vi med gjest Beratin. På gården, alltså jag och Berat. Mm. Och. Berati e thiri policien. Berat ringde till polisen då. Vad bra, tack. Hur kände du Durim och Berat? Mir senjoftuar sinjishe Burim, Durimin në falë dhe Beratin. Sinje, Burimin dhe Beratin. Durimi, djali Durimit, unë jam babgjyshi vullnetit.
Ja, Durims son, alltså jag är farfar till Babgjushi Vullnetit, farfar till Vullnet. Babgjushi Vullnetit. Farfar till Vullnet. Tror att det är det svärfar va? Alltså en don vjehri Vullnetit. Är ju vjehri Vullnetit då på. Vjehri. Chika på, är man Vullnetit. Vjehri Vullnetit jag. Är du då svärfar till honom? Ja, det är jag. Alltså han är gift med din dotter, frågades där i salen. Ja, det är han. Så du är svärfar ska det vara. Okej, okay. Du är pappa till Güler Hadri. Praje babay i Güler Hadri, nese Shipto Amir. Güler Hadri, chika jote. Çarşto, chika jemeur. Det är min dotter, ja. Har du haft någon kontakt med Adriatic Hadri? Ake pas do një kontakt me Adriatic Hadrin? Vetëm kontakt s'kem pas hiq, vetëm atë natë kur jenë martu. Nej, vi har överhuvudtaget inte haft någon kontakt med varandra med undantag för bröllopskvällen eller natten. Okej. Okay. Tack, då har inte jag några ytterligare frågor. Tack så mycket. Falemderoj shumë, nu kan pyetjet e tjera. Falemderoj shumë. Pritni linje, vänta kvar. Tack så mycket. Inga frågor. Mål för svaren, finns det frågor? Ja, tack, inga frågor. Vrojtja ska pyetje, as du kurs tjetër men duke ska pyetje. Ja, det var ett kort förhör, du måste kika. Vi har inga ytterligare frågor från Stockholms tingsrätt, så vi kopplar ner in.